Tja allihop, Jonteboy här. Idag så tänkte jag ta och cykla igen. Men den här gången tänkte jag cykla lite längre. Och därför har jag lite så här väst så att man kan se mig ordentligt. Jag har hjälm nu för att kunna skydda mig. Så jag tänkte att vi ska cykla till Kolbäck. Och här har ni cykeln. Jag ska cykla på, det är min. Yeah. Men jag tänkte att jag får väl ta och cykla så. Oj, oj, oj. Jag kan inte hålla på så här. Åh, hej och hå. Amen. Fan. Håller jag på med alltså. Men vänta. Måste låsa också. Kan inte åka hemifrån utan att låsa. Så. Så. Nu tycker jag att vi tar och kör. Oh. Nu kör vi. Oh. Så, lämnar vi hemmet här. Det är kanske inte så mycket att se här. Så jag tänkte att vi kan väl ses lite senare. Så får vi höras lite senare. Så. Hej igen. Vill bara tala om att nu har jag lämnat. Nu håller jag på att lämna Köping här. Nu är resan på väg mot Munktorp. Sedan blir det Kolbäck. Så just nu som sagt så lämnar jag Köping.
Ja, det är som sagt en bit kvar till Munktorp, men jag kämpar på. Så kan vi ses lite senare, så för det kanske inte var så mycket att se här. Ja, jag är inte riktigt framme i Munktorp än, men det är en bra bit till, som ni kanske ser. Sådär ja. Då är man inne i Munktorp. Så lugnt och tyst det är här i Munktorp. Ja, men jag tänkte att vi syns väl snart, så men det var inte så mycket att se här i Munktorp. Vi ses senare. Sådär ja. Nu börjar jag närma mig Kolbäck. Ni ser här, så nära. Då har vi en bro. Åh, kära nån. Det kommer ju en trappa här. Har jag cyklat fel? Åh, shit. Ni får ta och vänta lite till. Jag måste komma över här, så syns vi snart igen. Jag är snart framme, så. Sådär ja, nu är jag tillbaka igen. Som sagt, nu är jag framme i Kolbäck. Kan se här. Här har vi litet utegym som man kan träna på. Vad skönt att vara framme. Tågstationen och busstationen i Kolbäck. Se så här lite. Då är det stationen igen, som sagt. Och busstationen här.
Här ser ni. Där har de Hemköp. Oj, oj, oj. Så. Här har vi Kolbäck. Stationen och allting. Mycket härligt. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Som sagt, det var rätt så jobbigt ändå. Men det var lite värt det, tycker jag. För nu har vi... Nu har jag liksom cyklat ganska långt också. Med det så säger jag... Glöm inte att gilla den här videon. Hoppas ni tyckte om det här. Prenumerera gärna också. Så syns vi nästa video. Ciao!